som inte fanns. Det var en gång en man som inte fanns och som inte bodde någonstans. Han bara inte fanns. Han var så fattig att han inte ens hade råd. Han gick gatan fram och tillbaka. Just då slog klockan 4. Alla 4 ramlade ut för branten. Och så var han bara en. Han gick vidare. Plötsligt stod något stort svart framför honom. Något så mörkt att den lille mannen utan mitt påpekande inte skulle ha sett det. Och som likaledes skulle ha undgått den mest kritiske lyssnares upptäckt. Ojo, jag såg den allt. Det var en ko. Men vad gör den där? Tjurar. Den lille mannen gick rakt igenom kon. Han hade tidigare gått igenom så mycket att detta var en bagatell för honom. Det kom några skrin inifrån skogen. Han öppnade ett av dem och gick in. Han kunde ju lika gärna inte finnas där som någon annanstans. När han kom in såg han ut som om han insåg att det var ute med honom. Då gick han in igen. På bordet låg en bok uppslagen. Ett slags uppslagsbok. Ett av bladen var borta. Det var blodigt. Någon hade kastat ett öga i boken. Det såg ganska illa ut. Men vad står det här, sa den lille mannen. Vi ska strax flytta på oss. Den lille mannen började läsa. Det gick lite trögt för honom, till han hade aldrig läst för. Dessutom såg han inget ljus där inne. Där var beckmörkt. Han såg och såg, men såg bara det stora svarta mörkret, som även det var svårskönjbart i en del gamla vrår. Men där borta var det inte ett ljus han såg. Ja, inbildning i det här mörkret förstås. För övrigt hade han ju inget att tända det med. Vad var det? Han stötte emot något. Ha. Armatur! En lampa! Han tände den genast. Nu ska vi se, sa han. Och så gjorde han det. Han bläddrade och läste begärligt, precis som om han aldrig sett en bok för. Då hördes ett ljud bakom honom. Vad vill det här säga? Ingenting, svarade ljudet. Han såg sig om efter ryggen. Var är du då? Här ute, svarade ljudet. Mannen gick ut. Var? Ropade han. Här, ekade svaret. Det kom ur brunnen som fanns strax intill. Konstig brunn. Den är tom. Jag är ingen brunn. Jag är en ljudkälla. Det är där nerifrån. Och du är bara mitt eko. Men du varken kan eller får säga det till någon. Jag är ett eko. Detta måste vara en mardröm. Det är inte värt att veta det, tänkte mannen och koncentrerade sig på att glömma. I detsamma snavade han på brunnsringen, famlade i luften med armar och ben. Han föll ner i brunnen. Ljudkällan omslöt sitt eget eko och efterlämnade den fullkomliga tystnad som endast ett mycket starkt ljud kan göra. Han vaknade långsamt. Han låg i sin egen säng. Men den var tom.